Moikkelis, moikkelis, koikkelis. Välkommen till Hemmosprillan. Det börjar nalka sommar så småningom. Jag har ju en gammal cykel som jag tänkte fixa nu inför våren. Jag hoppas att det här är någonting som du kanske kan ha nytta av ifall du funderar på att fixa din cykel. Ja, men det känns ju bra att fixa själv på något sätt. Och det som du nu funderar, ska du faktiskt ta cykeln till vardagsrummet? Nej, ni ska få för första gången följa med mig till min bakgård. Så att nu är det bara att söka fram rätt skiftnycklar och ta på sig arbetskläderna, för nu ska cykeln i rik. Okej, kaluback som vi kallar det i Sjunde. Och en pump splitter nu fötterna på den här slangen i vacker hand. Okej, nu ska cykeln i rik. Nu ser det ju väldigt suspekt ut det här. Den här är ju viktig också, annars kan det göra riktigt ont. Tada! Det som har hänt är att min cykel har liksom vandaliserats lite. Jag tycker lite synd om den. Vi ska se nu. Jag tycker inte så jättemycket om att cykla. Jag åker helst bil överallt. Man ska nog ha en cykel. Det är in. Åt vilket håll ska den här vara? Så där. Det är nu bara en chansning det här. Nu ska vi ta fram shift-nyckeln. Så där. Nu knickar det till lite. Det här är ett av det viktigaste, att hjulet inte lossar. Då dör man ju nästan. Tror att jag är nöjd med den här. Jag sitter fast nu. Okej. Som ni nu kan se så är liksom styrstången helt åt fel håll. Det här är alltså inte min verktygslåda, men jag har lånat den. Oj, herregud. Hej. Jag tror att jag tänker använda mig av den här. Jag är lite osäker nu vartåt jag ska börja vrida. Man kan inte liksom stå och vela hur länge som helst. Det är nu bara att testa sig fram. Det är allmänt i livet så att allting löser sig med våld. Livet ler någon gång i alla fall. Det här kanske. Just den här cykeln heter ju Daisy förresten, jag har inte sagt det. Okej! Okay. Och hjulet snurrar, men hamstern är död. Som ni ser så sitter jag just med all vikt nu för att hjulen är tomma. Men jag tycker att det känns bra. Oj, Daisy ändå. Men jag börjar se nu att hon börjar må bättre hela tiden. Men inte skulle du heller må bra utan en arm eller något annat. Om det är så att du ska ha två armar. Det här är liksom hjärta av cykeln. Hur långt ner ska den här månne vara? Säkert där var att rostfläcken börjar. Daisy är lite rostig, men hon börjar nog bli till åren som ni ser. Daisy är ju liksom då 40 år. Man ska ju stå så här, i alla fall är det som du är på spinningtimme. Så ska sitsen komma här. Förlåt Daisy, jag har varit otrogen mot dig. Jag har faktiskt varit på spinning hela vintern. Alltså spinning är ju helt annat än vanlig cykling. Att nu tycker jag ju mer om Daisy faktiskt. Den här är bra som jag redan använt en gång. Den har liksom många olika hål. Så kan man välja vilket hål som känns bäst. Det kan hända att jag har vuxit. Jag satte den lite högre nu. Bara för att få lite omväxling. Jag är ganska pro nu med att hitta de här rätta verktygen. Nu är den fast. Fantastiskt väder. Daisy börjar få sin vanliga form. Hjulena är katastrofalt tomma. Vart for den där korken nu? Alltså det här är ju det farliga. Nej, jag har kanske på riktigt tappat bort den där korken. Vart for den? Found it. No. Nu tar vi fram pumpen. Det här ser ju bara så proffsigt ut. Att man skulle vilja pumpa lite allt möjligt. Då ska man lägga fast den här. Herregud. Det går jättefint. Nu ska jag kolla på hjulen att hur många bar den här ska ha. 4,8. Pumpa läns! Lite orolig nu att det ska faktiskt vara 4 bar. Nu är det 2. Och jag tycker det är ganska stenhårt. Vet du vad Daisy? Jag tror att jag inte ska pumpa dig någon mer. Nej, nu är det nog bra. Jag är nöjd. Jag är också nöjd! Ja, jag visste att du var också nöjd Daisy. Jag försöker förstå Daisy här nu. Man ska inte pumpa människor med de här. Sådär. 2,5. Daisy har lite luft i magen. Om man har luft i magen, man måste släppa ut. Annars går det dåligt. Allt ska ut som vill ut. Man ska liksom inte hålla inne något. Om någonting vill ut så släpp ut det. Och sådär. Har du låst in någon så vill det antagligen ut. Och släpp ut. Allt ska få vara fritt tycker jag. Nu ska vi se. Jag tror att jag har satt sitsen för högt. Jag tror jag måste flytta sitsen lite. Jag var lite för hurja där och trodde att jag hade vuxit, men det har jag ju inte. Jag tycker ju om långa människor. Jag tror att långa människor är snällare på något sätt också. Jag skulle kunna tänka mig att bli längre, men tyvärr, jag hade inte blivit längre.
Jag satte den ändå lite högre än normalt. Det gnisslar lite extra här i kedjorna. Smörjer alla rörliga delar. Tränger in i de mest svåråtkomliga ställen. Men det här kan man ju tränga in i vilka små hål som helst. Det är skönt med lite smörj i hålen. Känns ju ganska bra. Korgen! Man måste sätta fast den här. Och här kan man ju ha blommor, matkassen, mummo. Annars är jag ganska bra på att cykla nog, tycker jag själv. Alltså nu är den färdig. Alltså nu måste vi ta ett litet åk. Aj, etta! Oj, Daisy! Nu undrar ni säkert vart hjälmen har försvunnit. Den är faktiskt inomhus. Stefan heter hjälmen. Det är faktiskt in att ha hjälm. Stefan är lite förkyld idag. Nu är jag färdig. Att man ser att man har donat. Tammi fan! Man får lyfta så här. Tar vi in och sova. Jag är så stolt. Nu är Daisy i skick. Det svåraste var ju kanske då att få det hjulet på plats. Lite osäker om det är rätt. Men som ni såg så gick det ju fram och tillbaka och allt höll på plats. Stefan blev lite ledsen men han fick inte vara med. Så Stefan och jag, vi är bästa vänner den här sommaren. Jag tror att min är lite liten men jag har inte fått säga det till Stefan att jag kanske får byta ut honom. Kom ihåg hjälm, pumpa lens så cyklar du iväg. Det här testet får ju faktiskt fulla poäng. 5 prillor av 5. 5 av 5. Woop woop. Nu är vi färdiga för sommaren. Eller hur Stefan? Ja. Kommentera här under vad du vill att jag ska testa på nästa gång. Nu ska jag cykla iväg. Han skulle kunna smörja mina hål också. Kanske.